Boho-ho-ho! Stoppa pressarna, jag har fått ett telegram här alltså. Jag måste läsa innantill för er alltså. Det är ju så att det här har kommit till min vetskap att en av mina absolut trognaste tittare, Joakim. Precis, Jocke. Grabben kallas även för Boston. Han fyller 37 år idag. Jocke. 37 år. Det ska ju firas på ett eller annat vis. Så du får unna ett par kalla pilsner och kalla öl alltså. Det är viktigt det här och kanske någon hundring i en spelautomat någonstans. Vem vet, det kan ju ske. Du vet det där, extra klirret i kassan. Även på en födelsedag. Och ska du spela så är det väldigt viktigt att du spelar ansvarsfullt. Jag glömmer aldrig heller var det kommer ifrån alltså. Gamla Norrväcksjö. Så Jocke, pinna in till bolaget, köp ett par bärs, tryck in dem i kylen, lägg ett par i frysen, knäck den, drick den, bara känn hur det rinner ner i strupen alltså, och tryck in ett par hundra i en sån här automat och bara kicka lås. Men ansvarsfullt, det är väldigt viktigt. Så tack än en gång allihopa för att ni kollar på min kanal. Jag hoppas verkligen jag gör idag på ett eller annat vis. Så hoppas jag verkligen att vi ses i ett annat klipp, så får ni ha det. Tja! Thank you.